Jag sitter här med två av veckans deltagare, Lisa Ajax och Benjamin Ingrosso. Yes. Välkomna. Tack så mycket. Tack. Har ni varit på arenan idag? Ja. Ja. Lite torrrep. Torrrep inte, heter det. Man har inte varit på scen, i alla fall inte jag. Jag var på scen. Eller jag inte repade på scen, men jag gick upp på scen och kollade. Den är gigantisk alltså. Och väldigt lång. Så man kommer nog bli andfådd. I alla fall. Om jag ska gå ända ut till... Ska du springa mycket? Dansa mycket? Ja, inte springa så mycket. Men jag ska försöka dansa. Jag dansar inte så jättemycket. Men hyfsat mycket. Och Lisa, du har hållit till bakom då? Precis. Jag gick aldrig upp på scenen. Men hade ni dansarna med och full musik kompa alltihop då? Ja, på torrepet ja. Då körde vi. Det gjorde väl du också med allt. Förutom jag sjöng inte... Man körde originallåten. Så det är imorgon. Imorgon så repar vi. Imorgon är det lite skarpt läge. Ja. Ja, ni är båda två fortfarande i tonåren. Men ändå, det känns som ni har varit med ett tag. Känns det som att yrkeslivet har varit utstakat länge i showbusiness? Vad menar du? Alltså, har du vetat hela tiden att det här Jaha. Du vill göra? Ja. Absolut. Jag har ju vetat det sedan jag föddes, känns som. Så jag har ju inte haft någon annan plan. Utan jag har alltid sagt att jag ska bli artist. Och så, ja, nu sitter man här. Så att, hur har det gått i skolan då? Ja, grundskolan påverkades ju ingenting. Gymnasiet påverkades väldigt mycket. I ettan, första terminen av ettan, så var jag med i Idol. Ja, just det. Och då kunde ju inte jag gå i skolan. Så jag var tvungen att hoppa av i tvåan. Så vad har varit drivkraften då? Det är att du skulle etablera dig? Med musiken? Det är musiken som har varit drivkraften. Hela tiden. Och Benjamin, du föddes in i en showbiz-familj. Ja, lite så. Har det varit alltid givet att du skulle följa i fotspåren? Ja, för mig har det varit det. Alltså samma som Lisa liksom, att för mig har det varit en självklarhet i alla fall att hålla på med musik. Sen i vilket sammanhang, om man ska vara artist själv eller låtskrivare eller om det ska vara musikal eller sådär, det har gått lite upp och ner, men jag har alltid vetat att jag vill hålla på med musik. Så skolan gick inte så jättebra för mig. Jag fokuserade på annat istället. Så ni är både tävlingsmänniskor då? Ja, men lite. Och ni har haft succé också. Lisa vann idag förstås. Och Benjamin har vunnit Let's Dance. Vad har ni lärt er från de här tävlingarna? Oj, just Idol var ju världens resa. Herregud. Och jag var ju bara 16 när jag var med. Så då lärde jag mig allt inom den här branschen. Jag var väldigt, väldigt blyg och tystlåten i början. Jag pratade nästan inte med någon. Jag tyckte det var jättesvårt med intervjuer, för jag visste inte vad jag skulle säga. Jag hade liksom ingenting att berätta, tyckte jag. Men sen så fick jag jobba på det under hela den resan. Och det var ju typ 3 månader. Jag bodde ju på hotell och det var ju verkligen så här att man gick all in för just den grejen. Så jag lärde mig jättemycket. Och är väldigt tacksam över att jag var med. Ja. Benjamin, du skriver rätt mycket musik också. Och står som en av upphovsmännen då till veckans till min låt. Hur går det till när du skriver något tillsammans med andra? Väldigt blandat. Alltså, allting handlar ju om viben i rummet liksom. Men det brukar oftast vara så att jag sitter vid pianot och så sitter vi runt pianot och jammar typ. Eller att man har börjat på något track som man liksom... någon idé till ett track, eller att man liksom sitter och bara lyssnar på massa olika musik och får en idé att så här, shit, ska vi göra en sån här grej. Alltså, det är verkligen från session till session, skulle jag vilja säga. Det tror jag nog du kan. Ja, jag kanske. Skriver inte. Nej, men om du har varit med i session. Ja, jag någon, vet liksom. Exakt, jag förstår vad du menar. Precis. Men det är väldigt kul att det är framförallt att skriva till olika artister, för då får man ju vara lite mer fri liksom och testa på nya saker och så. Lisa, det är andra året i rad som du sjunger en låt skriven av The Family. The Debs, yes. Family.
Har du planer för mer samarbete med dem framöver? Inte nu, vi har inte pratat om det. Men det kommer väl säkert komma. Jag tycker vi kommer väldigt bra överens. Och de är ju grymma låtskrivare. Mm. Så det vore ju superkul. Så vi får se. Mm. Har du några råd till Benjamin nu som deltar första gången i stora Melodifestivalen? Ja, svårt. Alltså man har väl typ alltid det att man liksom ska njuta när man är och liksom ta vara på stunden, men det är faktiskt så. Ja. För att det går ju väldigt fort. Mm. Men jag tycker liksom det beror ju på vad man har för typ av nummer och för typ av låt. Förra året dansade du ditt nummer till exempel, så måste du ju fokusera på det. Mm. Jag dansar ju inte. Jag dansade inte förra året heller, så att det beror verkligen på. Men ja, verkligen att man ska njuta. Men det vet man ju. Men, ja, men det är lätt att glömma bort det. Det är lätt, verkligen. Mm. Det är bra att bli påminn om det. Bra, då ser vi så. Mm. Tack så hemskt mycket för denna stund. Tack själv. Och lycka till tack. På lördag. Mm.